Välkomna hit. Årets första minitouring, i alla fall för Susanne och mig. Vi är på väg till Danmark en liten sväng. Och ja, det är Larsson, så det är Larsson igen och Helmer och Lundbergs. 8 personer och 4 hojar. Vädret ser ju strålande ut. Det är 20 grader varmt ungefär på onsdag eftermiddag, så att de lovar fint väder över helgen. Så vi tror det blir kanonbra. Upplägget då, om ni lyssnar på mig lite grann nu, att vi kommer åka över Falköping, Ulricehamn, Limmared, Tranemo. Sen har vi en liten fiskesjö där. Där tänkte jag vi skulle ta kvällsmackan. Och sen blir det Gislaved och så blir det Nissastigen och så blir det motorväg sista biten till Laholm. Där kvällens övernattning är på vandrarhemmet. Här har vi då rastplatsen vid Fiskesjön. Vi intar våran fika. Pressen drar vidare. Då var vi framme vid Laholms vandrarhem. Och sen har de börjat med de här fula ovanorna. Ja, vi gick där på festen här nu ikväll. Ser du väl? Det blev ett antiklimax. Den där håller igång och det finns på vandrarhemmet. Det finns det gott då. Köp. Det är så gott. Hej och välkomna till Laholms vandrarhem. Laholm är en fantastisk stad att besöka, både på motorcykel, bilist eller med tåg. Det är lätt att ta sig hit. Vi är i centrum. Så välkomna. Här får ni en fantastisk frukost på morgonen. Och idag bjuder vi även på solsken. Är det när ni åker ner? Idag ska vi då lämna Laholm. Vi tog ju en liten lätt övernattning här för att minska avståndet lite. Så att det börjar över till Danmark, södra Jylland, en liten by som heter Momark. Ligger i närheten av Sönderborg, ja, och Flensburg i Tyskland, inte så långt bort, någon som känner till det. Så vi har ungefär 50 mil att åka idag här, men det är ju kanonväder, så att det blir säkert en fin tur. Jag återkommer. Så var vi då framme vid vårt boende i Momark, inte så långt ifrån Söndersborg, och vi har heller inte alls långt till vi kan åka in i Tyskland. På kocken här får vi dra igång då ett. Jajamän, inget tveksamhet ut. Vad blir det för gott idag då? Då blir det lax med diverse kryddor, pasta och grönsaker. Kokta sådana. Här är det ingen EHEC-smitta. Det värsta är att vi har en massa spring runt, en massa lösa folk här. Har du smakat på den? Iklädda vete. Kolla på vad han har på sig. Har du druckit vete? Ja. Inget dåligt boende. Jalle har fixat. Plus att han har fixat ett väldigt fint väder också.
dig mat. Ja. Åh, oj. Kom du med här nu, Anita? Ja, då ser vi in. Och räcker det inte det så har hon en tredje. Då ska vi smaka av kockens hemligheter. Och vackert väder och Susanna hittar sin plånbok och allting är frid och fröjd. Men vi kan gå nu. Anita med sig ända ner. Men det är inga hallon för det var... Jag motsöker den. Rymmer den massa. Det är där inne helst. God morgon. Grötfrukost enligt traditionen. Och dagen till ära så är det också hemkokt hjortronsylt. Som Anita har tagit med sig hit. Det är ju fantastiskt. Mycket gott. Jag måste smaka lite. Mm. Suveränt. Jaha, idag ska vi åka ner till Flensburg. Christer ska ekipera sig, det ska bli lite nya MC-kläder. Och sen har vi lagt en liten rutt också. Och en sväng här i norra Tyskland. Och här passar vi på att ta våran förmiddagsfika. Och ut med våran rutt som vi hade lagt upp. Så skulle vi äta lite gott också. Så vi intog dagens ut med vägen på en trevlig restaurang. Tillbaka hemma i Danmark igen med svettiga MC-kläder. Vädret är helt fantastiskt. Det är du som har grillat de här skivbensspjällorna. Ja, de blir ju perfekta. De är perfekta, ja. Det är perfekt. Ja. Det får vi ha lov att säga. Du har lyckats få några 800 cigaretter där.
Visst är det? Ja. Den är fin alltså. Du gillar sånt? Ja, det är gott. Anitas goda hjortronsylt. Då var det dags för en sväng i Tyskland igen. Så fort vi kom in i Tyskland så körde vi rakt västerut och hamnar inte havet. Här går det en färjelinje ut till några öar. Det är väldigt, väldigt grunt här som ni kan se. Det står bara av sandbank. Och här passar det ju väldigt bra att ta fikastoppet. Och sen har vi kört lite mer söderut ut med kusten. Jaha, det är lite sent då. Vi skulle ju dra det här redan i morse, men strunt samma. Nu är det lunch i alla fall. Och vi är i Husum. Det ligger ut med Nordsjökusten kan man säga då, i norra Tyskland. Och här ska det bli en god snitzel, hoppas vi. Så är tanken. Jaha, här var det snitzel på hela bordet, säger jag. Det gäller ju att få sig ett par riktiga snitzlar, men när man är kvar i Tyskland. Jag hoppas jag det. Ja, fy fara. Det var lite lätt organiserat kaos kan man säga i den här butiken. Med pant hit och dit. Och... Men nu är vi här. Och en del passar på att handla upp sig, men vi fortfarande är på tyska sidan. Dags för årets andra bad. Härligt. Efter en svettig dag så tycker vissa att det ska bli skönt med ett dopp. Borde med dem i de badmadammerna. Jaha, Lundberg, kan vi få en liten kommentar? Ja, det var varmare idag i vattnet än det var igår. Lite grann. Det var det? Ja, ja, ja. Det är säkert 18 grader. Ja, 18, nej. 16, 17, ja. Nej, det tog jag inte. Men det finns väl både röda. Ja. Så nu är det eran tur. Det kanske blir natta då. Det kan det bli kanske. Sätt oss i torka lite.
Eftersom min GPS har fått spelet så får vi programmera Christers istället. Och sen får han ta kommandot imorgon hem genom Danmark. Men det är bättre att Christer fixar det, annars är det skickat. Vad fixar till nu, Christer? Här är det potatissoppa med lite würstel. Och så bamsekörv och. Är det tysk eller dansk korv? Det är tysk. Tysk. Vi har varit i Tyskland. Då vill ni veta vart vi är. Det kan jag tala om för er. Däcket är alltså Knuts huvud. Och det är ju då brofästet på Stora Bältbron på Fynsidan. Och där har vi stannat för förmiddagsfika. Sen bär det iväg uppåt Helsingör. Alltså sista dagen. Sista dagen på den här resan. Då är vi ombord på båten och på väg hem. Alla står i skuggan. För det är så väldigt varmt. Vi gör allt för att skydda oss från solen. Duktigt! Nästan tillbaka till utgångsläget. Vi stannade något tidigare. Där ni ser i bakgrunden här, det är Sveriges dyraste toalett. Grevagården alltså utanför Skultorp. Och här slutar våran lilla Tyskland-Danmark-tur. Och vi har tangerat nästan 30 grader varmt idag. 29 enligt Gunilla, så att det har varit riktigt svettigt. Men nu är det skönt. Jättegott. Tack för trevligt sällskap. Och hur lång blev turen? 197 mil enligt Lundberg. Men jag tror jag och Susanna har kört över 200, för vi gjorde en liten extra tur också. Av olika anledningar. Så ungefär 200 mil. Ja, och tacka för en trevlig resa. Tack själva.